då var det en ny dag igen. Det är onsdag och igår var det lite framgångar med torkamotor och blinkerskontakt och liknande. Så att det är fixat. Jag ska väl under där för jag kom på att jag glömde att dra dit några skruvar vid rattstången som ska dit. Och lite andra små grejer. Sen ska instrument... panelen tillbaka, alltså själva instrumentet. Och där är ju allting klart. Jag har hittat på ett par kablar. Jag behöver linda lite eltejp och isolera lite grann bara, annars är det bra. Så att, det tänkte jag roa mig idag. Och får se vad vi hittar på. Jag har skaffat lite andra grejer och tänkte väl köra igång med ett sidoprojekt också, förutom det här med saker som ändå ska göras klart. Mer om det lite senare. Nu kör vi på det här. Det här är då härvan som ska kopplas upp. Här är lyskontakt. Kontakter till torkarna, spolan, ström till dem. Varvräknare tag och lite andra. Och där inne har jag gjort en riktig hej och h-koppling som behöver isoleras och hållas ihop så de inte glider isär. Det är en sån lösning som gör när jag har byggt om elsystemet så att inte... Det finns fattat lite kabel så vi fått och lagt till mer grejer, så då fick jag sådär. Det ska jag ta tag i nu. Jaha, vi kör vidare. Igår talade jag om att torkarna var klar. Det visade sig inte vara helt rätt, utan jag är tvungen att riva med lite mer. Och ändra om lite grann eftersom ändlägesbrytaren i torkamotorn har hamnat lite fel. Så jag lär ta och skruva isär det och få se hur det funkar. Så ska vi göra det. Lägger vi det på snabbspolning så får vi köra på. Jaha, då har jag tagit bort det här locket och här under har vi en plåtbricka. Drevet ligger där och nu ska vi släppa på den här muttern, plocka bort brickorna, vrida den här plåten ett halvt varv så den hamnar här nere istället för där uppe, så ska vi se om det fungerar. Nu väntar vi lite verktyg. Jaha, då har jag släppt på den här muttern. Så ska vi pilla ur den här brickan. Så gör man med den. Jag har två spår här, ett där och två tabbar. Den satt så, då vrider vi den ett halvt varv. Då hamnar den här nere. Så, då ligger den åt andra hållet. Då ska vi då ta... min hemgjorda antielektrisk bricka, ett stycke PET-flaska, en plåtbricka och en mutter. Så, och så drar vi fast den. Det är såna här jobb som gör att det är så här misstag som gör att man aldrig blir klar med bilen någon gång. Nu uppstod jag även lite andra problem igår. Så, det är att jag har bakljus och bromsljus men inga blinkersar. Jaha, då har jag pillat i skruvarna här. Då är det väl bara att skruva i dem igen. 175 gånger ungefär. Så ska vi fortsätta med det. Och återkommer.
Jaha, då har vi dragit åt den där. Vi har tagit bort torkararmen. Den. För att vi vet ju inte var han tar vägen någonstans nu. Och kontakten inne är lite dum. Så nu har vi slagit på ström. Ska se om den här vill. Den går. Då har vi gjort ett, eller jag har gjort ett streck på den här. Och då ska vi se vad han tar vägen. Tyvärr verkar det som att ändlägesbrytaren inte fungerar. Men det är huvudsakligen att torkare som går hela vägen och stannar ungefär där man vill i alla fall. Nu stannar jag på rätt ställe. Det där är ju att den här torkararmen ligger här nere. Så att förhoppningsvis blir det rätt. Ska sätta på torkararmen för att se vad det blir. Då har vi donat lite grann. Vi får se hur det blev. Jag har testat lite grann, men det verkar som att... Det verkar inte gå som man ska riktigt. Torkarna kommer lite långt upp. Det kommer kort här uppe och för långt upp där nere. Men... Ja, det får gå. Det är torkare och de fungerar. Jag kan inte hålla på med det här längre. Det är bara massa strul. Och så funkar spolarknappen. Det är bra. Nu får den lura sådär så får vi hitta en annan lösning. Jag förstår inte varför, för det är samma motor. Det är samma hävarmar. Torkararmar. Reglagen under. Ja, länkaget då. Och motorn med arm är den samma. Det enda som är bytt den här plattan. Men nu stannar jag i alla fall något sån här rätt, så att det får vara så där. Då fortsätter vi med nästa grej. Jag har en nästa grej som ska fixas, den här. På den här ska det sitta två tunna plåtmuttrar som låser fast den på rätt läge. Den här finns det ingenting till och jag har letat och letat om jag ska ha någonting som gick och dra dit, men det gör det inte. Så då blir det en liten tur till nästgårdsbyn Åshammar och hälsa på Roffe på Rolf Eklunds bilservice som säljer USA-delar här i Gästrikland, i västra delen av Gästrikland skulle jag säga. Han brukar ha det mesta hemma. Det här är väl antagligen samma som någon GM eller Ford som är lite tur har han den hemma. Så nu blir det en liten åktur. Jaha, då har jag varit en snabb sväng upp till Eklunds bilservice och... Jag tänkte filma lite grann där uppe och visa vad han har för någonting uppe, men han var inte särskilt intresserad av att med på film. Så att, då lär man ju respektera det, så det blev ingenting. Men Eklunds bilservice levererar. Det hade han hemma givetvis, det var bara visan den gamla så var det. Så att, i princip kan man säga att de där två plåtmuttrarna där är nog de dyraste muttrarna någonsin har köpt. Eftersom min bromshuskontakt var hel och fungerade, men muttrarna saknades. Så att, i princip köpte jag två muttrar för 135 kronor. Men då följde jag med en ny kontakt också, så att det får vi tas. Ja, då ska vi montera den där. Då har vi fortsatt lite grann. Tredje dagen med elkrångel. Och ingenting fungerar. Jag hade bromslyse men inget baklyse. Om man på blinkersen så slocknar ena bromshuset som det ska, men det blinkar inte. Igår höll jag på här och greja. Vi fick ju dit den där kontakten och allting, det stämmer allting. Signalhornet fungerar inte. Och det var ganska lättlöst för att jag böt ju ratt och köpte mig en Grant-ratt som är målad svart. Och det visade sig att det är så mycket färg på den så att när man trycker ner tuten så ska ju bara knoppar på plattan då som går till kabeln, då ska ju de då jorda mot ratten, men det gjorde de inte, så att då tog jag bort ratten, slipade av färgen under, satt ihop alltihop och nu fungerar det. Blinkersen fick vi ingen ström till. Thomas var här, han som kan el, han letade och donade och grejade, mätte och hade sig, så kom fram till att det kom ingen ström upp till blinkersen. Och började titta på att det var felkopplat med relät. Men
Det var det inte, utan det var en kabel som jag då, som är fullständigt puckad när det gäller el, hade några kablar över som jag vek ihop och gjorde en liten bunt av, tejpa ihop dem och skicka upp dem innanför instrumentbrädan. Och i den lilla bunten, där låg det en kabel, men det fanns ingenstans att sätta den. Så att Thomas plockade ihop den med en av kablarna som kom ner till relät, för det är varningsblinkersen. För den funkar ju. Men kopplade vi på strumpan där och vips, så hade vi blinker som fungerar. Tuten fungerar, bromsljus fungerar. Jag bytte bromsljuskontakt och jag var uppe och köpte en ny. Och satt dit en ny som sitter fast och inte som hänger löst och dinglar under, som inte vill stanna där den ska vara. Så därför så var det ordning och reda på den också. Så då har jag idag har jag pysslat lite grann med det här. Och det är ju en del att sätta tillbaks när man ska riva ur. Jag har fortfarande kvar att krypa in under instrumentbrädan och sätta på pluskabeln till vindrutespårningen och sätta i hastighetsmätarvajen. Det ska jag göra vad det lider här. Så att, men ja, det är gjort på 4 sekunder som Magnus Uggla sjöng om. Så att nu är det ordning och reda in i hytten. Något sån här. Så vi ska titta på det. Ja, som jag sa, torkarna du visade igår, de funkar, de är inte 100, men ström. Fel, tändning på. Tuten ligger via tändningen. Funkar. Blinkersen har vi tyvärr hamnat på. Där blinkar det lite. Och där blinkar det lite. Och här i bak blinkar det. Nu går det lite för fort, för att jag har inte grillen på där torkar, där främre blinkersen sitter. Det kommer senare. Jag tänkte att jag skulle starta upp motorn innan jag sätter dit grillen. Så att det kommer en lösning på det senare. Och blinkersen, för att få stopp på den, den funkar även så länge huvudbrytaren är på. Då lär man slå av huvudbrytaren. Det kan jag leva med. Det är inte ofta man stannar och parkerar och kliver ur bilen med blinkersen på, så det blir nog bra. Så att det är klart lite grann. Ratten är på plats. Instrumenten är på plats. Där har vi växelspaken med lilla konsollådan med lite elkablar i som kopplas upp sen. Men det funkar. Det är till en VIP-knapp som är till så att via boxen styr varvtalet. Typ om man är på en tävling och ska göra en burnout och så har man lustgassystemet aktiverat men inte vill att det ska slå igång. Så kan man då slå på den knappen, ställa den på ett varvtal där lustgasen inte används. För jag har ju en window switch som startar och stänger av lustgasen för förinställda varvtal. Och då ska man ställa det där burnout varvstoppet på, ja, 100 varv under lustgasen slår på, så får man inga problem med det. Sen är det en tryckknapp som du använder när du ska till i starten, om du kör på en bana med startgran. När du ska hoppa fram så du kommer rätt plats och att bilen inte ska krypa iväg när du står i starten, då håller du ner den knappen och så ställer man in den på ett varvtal att bilen står still när du håller på bromsen. Så det ska också funka. Jag har provat det där, kopplat upp och donat och justerat på boxen och det funkar. Så att nu är den biten klar. Det är små framsteg, också framsteg. Farbron är lite gladare idag än när det bara jäklas hela tiden. Men idag jäklas det inget, bara flyter på. Då håller jag på med det här roliga, fina. De här kablarna som skulle vara anpassade för den här motorn. Det är kablar som skulle ha räckt runt 2 varv runt motorn. Det går ju inte att ha på det där viset, utan jag håller på att försöka få fast det här på något vettigt sätt nu. Då har jag börjat på den här sidan med mina buntbandsfästen. Då har vi satt fast dem här hela vägen. De ligger ifrån varann överallt. Och de ligger ifrån innerskärmen. Så att det där
blir väl hyfsat. Det är lite rackligt här uppe med den här slangen, men jag ska hitta en lösning på det också. Jag får se hur jag gör. Jag kan ju förstärka upp dem med lite klippa upp gummi och slangar och lägga dit. Det löser vi sen. Men så där kan man ju inte ha det. Det är ju helt klart. Nu är det kvällen för idag. Och imorgon är det cruising i stor vikt. Då ska vi ta gummans Pontiac och åka ner och titta lite grann. Och se vad det blir. Det blir väl mest epatrakter och pilsnerbilar där. Det brukar vara så där. Men det löser vi sen. Det är också. Då tackar vi för idag. Och på söndag kör jag på igen.